Ja, Flasche. Mycket trevlig 50-talsfastighet. Skulle faktiskt kunna tänka mig att bo här. Farsan bodde här för typ, ska vi säga, 15 år sedan kanske. 13-15 år sedan. Mycket fina lägenheter här. De höll en hög standard och var väldigt fin. Kommer ihåg att jag åkte den här hissen som barn. Den såg exakt likadan ut då. Jag tyckte den här korgen kändes mycket fin då när jag var liten. Runt en 10 år. Eller liten och liten var jag ändå inte. Jag tar en liten cabius här.
mina M-serieknappar eller M-knappar. Den där gubben var där redan då för 13-15 år sedan. That's it.